Welcome to the Romans Orthodox in Kudjandor. Welcome to today's changing of the guards at the Royal Palace. Edvard har funnits i Stockholms slott sedan 1523. Fram till 1866 var det hans tidigare reservant som ansvarade för högvakten. Därefter fick alla förband i Stockholms slott. Från 1960-talet är det de hela svenska försvarets angelägenhet att vara en rörsvakt och skydda vårt huvudkvarter i både Stockholm och Stockholm i Norrstad. Det här blir Royal Guards at Royal Palace sen 1523. Until 1866 only Royal Life Guard units were responsible for guarding the Royal Palace. However, since the 1960s, there is now the duty of all units from the Swiss Armed Forces to become honorary guards and protect the royal family at Stockholm and royal palaces. Dagens högvakt kommer från Luftstridsskolan. Luftstridsskolan är ett flygvapens gemensamma kompetenscentrum för utbildning och utveckling. Luftstridsskolan sätter upp krigsbanden 600 flygbåtiljer och 106 första stridbataljon. Personalen tillhör 106 första stridbataljons 16-14 civilförsvarskompanier. Bataljonens huvuduppgift är att luftbevaka svenska luftrum och utspecificera flygvapnets flygstridsdivision. Kompaniet är ett av flygvapnets säkerhetsförband med uppgift att skydda och försvara bataljonens fasta anläggningar samt rörliga radio och radarsystem. Royal Guard today is from the Air Warfare Center and belongs to the Air Surveillance and Reconnaissance Battalion and the 1640 Flight Infantry Company. The main task of the battalion is to maintain air surveillance for the Swiss airspace and command the Swiss Air Force fighting against the missions. The 1640 Flight Infantry Company's ground combat unit is ground defense and protection of the battalion's main concern. The personnel are the main station for air workers and the Thank you.
你得去睡了。Stor förbannelse.